Uppgift nummer 18 kan det gå sen infördes till Sverige på 1930-talet. Den har ökat. Varje år görs en inventering av antalet Kanadagås. Yes. Populationen tillväxt kan beskrivas med en exponentiell modell. Diagrammet nedan visar antalet Kanadagås, K, som funktion av tiden, 10 år. Där T lika med 0 är 1977. Så den här är 1977. Okej. A-frågan, bestäm ett närmare värde till K-prim 30. Som jag tittar på 30 där så har jag den här punkten. Så den är tangent. Betyder det? Därför är det K. Som jag skulle kunna använda den punkten. 30, 2, 4, 6, 8, 12. Den punkten är 32. Och vad blir den här? 22, 24, 26. Och den här punkten är 30 och jag kan använda 22, 23. Så K30, K' 30 är förändring på den och då så har jag 26, så tar jag med 23 genom 32, så tar jag med 30. Så har jag 3 genom 2 och det är cirka 1,5 stycken per år. Egentligen är det. Jag glömde att vi pratar om 1000, så det ska vara 1000 den här. Det är där med 2 år, det ska vara 1500. Det var så lite med 1,5. 1500 stycken per år, ungefär. Tror jag. Jag har inte kollat facit, så vi får se. B. Gentolkning av vad K'20, det betyder här, 20. Det ligger med 800, betyder för antalet kanadagås i detta sammanhang. 1997. Det ökar 800 ju. 800 stycken per år. Det betyder det i det här sammanhanget.